Här är finansutskottets sessionssal och här inne har vi då de formella mötena där finansutskottet bereder alla politiska frågor som egentligen har med pengar och ekonomi att göra inför riksdagsbesluten. Här finns det stor respekt för varandras kunnande. Vi tycker såklart olika i sak om politiska frågor, men arbetet här är väldigt trevligt. Finansutskottet är ett av de tyngsta utskotten i riksdagen. Det är här vi samordnar allt arbete med statens budget. Det vill säga vilka utgifter ska staten ha på skola, på sjukvård, på försvar. Men också vilka intäkter ska staten ha för att statens ekonomi ska gå ihop. Utskotten är nästan som en liten miniriksdag. För här sitter alla politiska partier. Och så behandlar vi alla förslag från regeringen som kommer. Så går vi igenom den, ser vad vi tycker, om vi röstar ja eller nej. Och sen sitter just nu 17 stycken riksdagsledamöter i finansutskottet. Och det speglar lite grann majoritetsförhållandena i riksdagen. Stora partier, vi är lite fler personer i utskottet. Mindre partier har färre. Det är inte så mycket formell debatt här inne, utan här berättar man vad man tycker. Man ser om det finns möjligheter att komma överens, göra kompromisser. Men sen när vi är färdiga, då blir det debatt i kammaren och sen röstar alla 349 ledamöter om de förslag som vi lägger fram. Här sitter jag som ordförande och leder mötet och på min vänstra sida här har jag viceordförande i de fall jag inte skulle kunna leda sammanträdet eller vara sjuk eller liknande. Här sitter de opolitiska tjänstemännen. Och längs väggarna i rummet så har vi också ersättare, suppleanter till finansutskottet. Varje utskott har ett kansli som består av tjänstemän. Tjänstemännen är partipolitiskt neutrala, vilket innebär att de ska hjälpa alla riksdagspartier lika mycket. När ledamöterna väljs om vart 4:e år är tjänstemännen istället anställda av riksdagsförvaltningen. Det innebär att de behåller sina jobb, oavsett hur riksdagen ser ut efter ett val. Tjänstemännens roll i utskottet är viktiga. De är opolitiska, som tillhör inget parti och måste hjälpa alla politiska partier. De skriver fram betänkanden, det vi röstar om och det som går till omröstning i kammaren också. Så att de är ett maskineri. Vi skriver våra motioner själva, men det är de som skriver betänkandena för hela utskottet. Den opolitiska personalen som vi har på utskotten, de är ju anställda för att de är duktiga på sina sakområden. Vi har ekonomer och vi har jurister. De servar ju alla partierna i finansutskottet. Och det tycker jag är en viktig arbetsuppgift, framförallt för mig som ordförande men också för viceordförande, att säkerställa kansliets legitimitet, det vill säga att de är opolitiska. Finansutskottet är lite ordningsman i klassen. Inga andra utskott får ta initiativ till utgifter för staten utan att vi har behandlat det, för det måste hänga ihop i en helhet. I finansutskottet är det ordning och reda och det finns en stor samsyn över parti- och blockgränser att det behöver vara just ordning och reda så att man väger alla sakintressen mot varandra vid samma tidpunkt som utgångsläge. Sen tycker man inte alltid likadant exakt om alla delar, men kring strukturen finns det mycket stor samsyn i svensk politik och det är bra.